Ja, idag är den 21. Nu ska vi tillbaka till rummet. Hur var det nu då? Hallå där. Funkar den? Går den? Nästan. Nästan. Vem visslar här? Nej, tjena, tjena. Vem är det här då? Nämen, har du köpt en videokamera? Nej. Här är det. Snart på gång. Herr Larsson vinkar. Vem är det här då? Maestro. Yes. Som precis har knappat in en order på ett par 10-33 år. Nej, vad är det klart? Grattis! Jag har plingat i den klockan! Nej, vad kul! The first one in Sweden. Och den första 620 i Sverige. Den också? Hur gick den? Direkt eller? Va? Direkt eller via? Grattis! Skitkul! Kul är att jag har sålt något också. Nej, du får se det i siffror. Ja, konferensrum. Hej Marcus. First class. Och här inne är Hans. Nej. Nu är han där snart. Han håller på PD4-ar. Är det två? Är min fyra klar? Jag ska ta den till Bolkersjö för utställning. Sista solen så låg den på hyllan. Him? På vilken hylla? Hämtning? Nej, okej. Okay. Nej, de är ligger på. Här har vi högteknologisk utrustning för avancerade reparationer, eller hur? Jo! Ja. Har det varit ett demorum? Trots det så har du en bevis på att den är lätt. Den är moddad. Den är klar. Jättebra. Bara frågan om jag ska ta med mig kartong, för annars de tror att det kan bli en försäljningsbar vara i tullen om jag ska åka ut. Jättebra, jag tar den. Jag följer sig där borta. Jo! Hur går det här då? Det går det. 30, 50, 30, 60. 70, 80. Ja, nej. Men 30, 50, det är ju mer än två. Det är två i det. Om du ställer upp. Du ställer ner till honom, då blir det 40. Ja, just det. Det är bra. Men hälsa. Tjena. Tjena. Deluxe. Clone Production. 10-32 stycken. Ja. Ja. 35. Okay. Ja. Den här har du redan skickat. Mogami-kablar. Reparation och service och hemtuller. Och en butik. Yes, kom in där. Nej, Jarmo är här. Ett ögonblick.
Så var det. Ingen där. Då går vi tillbaka till rummet. Vi står här nu och lagar mat. Ja, det blir nog gott. Vill du se vad det bjuds? Är det din egen Jarmo? Ja. Ja. Nej, jag tog firmans tejp. De får bekosta en tejp. Ska du ha med dig till Bolkesjö? Ja. Hej. Nej. Okej. Okay. Här har hon plockat ut någon statistiklista på försäljningsstatistik. Det jag får ta av livet av. Jag skriver ut listor om försäljning. Det är leksak. Nej, den är gammal. Norvik natten så väg.